Han är HS, hade inget, ingen armor på. Jag pushar han. Är det en eller två? Två är de. En springer till vänster om du är med. Nice, bra att du plockade bort den alltså. Åh, oh, vilka snipe! Hör det. Joss. Ja, jag får. Åh, oh, vilket skott! Wohoho! Rätt i flytet. Kommer nästa. Hej då med dig också. Åh, han fick det. Åh, han fick det. Mm. Det är någon utanför huset för dig. Eller är det där uppe? Hur många har du dödat? Två. Ja, jag har fyra kills bara. Va? Det är inte stor heller. Alla landade i stenar eller? Okej, fem kills. Hej då! Hej då! Åh, vilket! Nej! Ja, nu kan de inte hoppa längre. Oj, jävlar vad jag droppade in subs. Åh, oh, det är gott! Hej! Ja, vem har minigan kvar? Pushar han, eller? Ja, jag tror han går sakta mot dig. Ja, det gör han. Alltså, nej. Det är folk överallt, vad händer? Nej, jag fattar ingenting. Vad ska man göra? Och alla bara hoppar på stenar. Alltså, jag hatar den där. Det är skitjobbigt, alltså. Snyggt, eller? Åh, vilken jag har någon här bredvid mig, så jag försöker lägga sig syd som det. Åh! Nej, det är inte. Jag har inte hunnit testa. Ni sa det där. 90 personer inne och kollar. Fan, kings är ni. Oj, oj, oj. Och där, 263 meter. Åh, gud. Jag fick en när jag hoppade. Och där fick jag nästa med. Ja, godnatt. Hej då. Oh. Boom, det är gud. Oh, ho, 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 ho. Jag vill lägga av. Ja, men... ja, hon skrev, det var hennes syrra som sa det. Ja, så är folk inte på. Henrik Lånkar, har det gått, hej! Jag måste inte ens locka det ens. Ja, men lol, så åker jag ut ur båtafolket. Ja, oh, lol. Oh, det skulle inte du carrya mig, eller vad sa vi? Oh. Nej, så blev jag snipad. Vart. Från Southwest någonstans. Den är här precis över mig. Ja. Ja, alltså det är så konstigt. Bra morgon. Så missade jag. Nej, aaaah, du skojar! Hej! Han har bara grenade launcher, alltså. Nej, nej, han är inte bara... Nej, okej, jag skojar. Men, var... Och så får han mig, alltså. Han skjuter igenom dig och får mig. Det är en boy. Nej! Jag sjunker där! Ah!
Ja, jag är körd. Jag har 16 HP. Lycka till, mannen. Jag ska ta ett elskap nu. Åh nej. Åh. Okej. Nej. Du. Det buggade. Det buggade. Nej, sluta. Nej, sluta.